Ja, men då står jag här med Daniel Näsman från Daniel Wellington. Just det, och vad gör du där? Ja, jag har en väldigt fin titel. Global Head of IT Development. Och kan du bara säga Daniel Näsman, eller Daniel Näsman, Daniel Wellington. vad gör ni för någonting? Daniel Wellington är ett otroligt framgångsrikt företag som säljer klockor och smycken. Uh-huh. I hela världen? I hela världen, uh-huh. Precis. Jag har vuxit otroligt mycket sedan vi grundades 2011. Men också faktiskt en ganska stor teknikorganisation för att få det här funka. Precis. Man kanske inte tror det, men vi är 180 personer som jobbar med tekniken. Du delar med dig jättemycket av just ledarskap. Vi pratar mycket om ledarskapsfrågor, hur ska man organisera. Och då, men ska jag ta några så här tips som man kanske kan dela med sig till en kanske en ny chef eller någon som funderar på det här. Och du skulle säga det, vad är liksom tre snabba som... Det första är egentligen du sa där precis. Att var inte rädd för att dela med dig av dina misstag. Alla gör misstag. Dela med dem. Det är bra för att bygga förtroende och att andra lär sig av det. Just det. Bra. Och Anna, nummer två? Två är, bara för att du kan lösa ett problem så bryr det inte att du ska göra det. Utan det är väldigt viktigt att folk får göra sina egna misstag och lära sig från dem. Och nummer tre? När man börjar som ledare så är det lätt hänt att tro att man måste lösa allting själv. Att det är du som är ansvarig för alltihopa. Det är du som måste göra det. Men var inte rädd för att ta hjälp ovanifrån och var inte rädd för att ställa krav uppåt. På vad din uppgift är, vad du har för möjligheter. Använd det. Tack Daniel, tack för att du kom hit. Tack Daniel. Och vill ni höra mer, lyssna på podden.